Grattis! Ska jag få berätta varför jag har fått det här priset nu då? Jag skulle vilja be någon med klocka att säga till mig när jag har hållit på i 40 minuter. Vinkar du till mig? Tack snälla. Jag har en feber som är jättehög som har gjort att jag har varit darrig och snurrig hela dagen. Men just nu vet jag inte om det är att jag är så uppspelt och glad eller om det är febern som gör att jag är snurrig och darrig. Vad? Nu ska vi se här. Förlåt att jag är mer seg än lovligt. Det var hans fel, inte mitt. Nej, förlåt. Det här är inte alls. Jag gjorde ju en specialare bara för er. Det här går när man har feber, hörrni. Passa er. Det här blir extra roligt för alla som sitter hemma framför internet och kollar. Här har vi den. Det här är vad jag ska prata mer om. En like eller en digital folkrörelse. Jag har precis fått ett diplom och ett fint pris och en check och en massa blommor. För att jag en ohyggligt bakfull söndag morgon för lite mer än 4 år sedan startade en Facebook-sida. Det tog 1,5 minut. Och vem som helst här inne kan göra det på säkert halva den tiden. Så det är en väldigt, väldigt ära att få berätta för er om hur jag startade en Facebook-sida när jag var väldigt, väldigt bakfull. Det här med sociala medier för mig är ett sätt att leva. Jag skulle tro att jag lever mer på sociala medier än vad jag gör utanför sociala medier. Huruvida det är hälsosamt eller inte får framtiden utvisa, men jag mår väldigt bra utöver febern. Sociala medier för mig är ett sätt att digitalt och viralt folkbilda. Att ägna mig åt lite KBT. Att försöka få folk att förstå att samhällsförändring handlar om att förändra våra beteenden. Och att kanske peka på vissa beteenden som behöver förändras. Synsätt, magkänsla och sådana grejer. Och rättviseförmedlingen som jag startade var ett infall. Inte någonting jag hade gått och grubblat på jättelänge. Ingenting som jag hade tänkt, det här kommer verkligen förändra världen. Men det är någonting som har förändrat. Kanske inte ännu världen, men åtminstone ganska mycket. I Sverige, när det handlar om vilka som kommer till tals. Och det är därför jag har mage att kalla Rättviseförmedlingen för en digital folkrörelse. Några korta ord om mig. När jag var 5 år gammal frågade min mammas vänner mig när de var hemma på middag, vad ska det bli när det blir stor? Och så sa jag stolt och glatt, för att jag hade sett det här på TV, hur kul det var att vara statsminister. Så jag sa att jag skulle bli statsminister, för man fick svara på jättemånga olika frågor och mikrofoner, man fick vara viktig. Och då skrattade alla mammas vänner och jag var tvungen att räkna ut varför. Och den enda förklaringen jag kunde hitta var att man var tvungen att vara kille för att bli statsminister. Det var därför det var så orimligt att jag hade trott att jag skulle bli det. Några år senare, jag tror att jag var 8, så hittade jag en hög med såna här bilder inne på min brors rum. Hur många känner igen de här Garbage Pail Kids? Det är en väldigt tydlig sån här generationsgrej. Ja, samlarbilder som man delade folk emellan som föreställde jätteknäppa barn. Jag smög in på min storebrors rum, hittade den här högen och stod liksom darrande och bläddrade mellan snoriga barn och barn som såg ut som pannkakor och barn som hade biljardbollar till tänder, och det var så spännande. Så hittade jag den här. Och fick rysningar och blev liksom stor och glad och varm, för att den här bilden föreställde mig. Någon som var störst och starkast i klassen, som älskade att bygga men som alltid hade på sig volangkjol och gula pipilottor och fina skor. Så kände jag att äntligen, gud vad kul. Så jag snodde den av min bror och tog med den till plugget. Och min lärare tittade på bilden och sa, titta, den här visar att flickor är på ett sätt och pojkar är på ett annat. Och där, på ett sätt, ifrågasatte den här läraren mitt existensberättigande. För jag kan inte vara bara hälften av det där.
Jag vill få välja de bitarna som funkar för mig. Jag vill få utveckla de talangerna som funkar för mig. Och den där idén om vad man bör göra för att man är tjej eller för att ens hudfärg är på det ena eller andra sättet. För att ens dialekt är, för att ens samhällsklass är. Sånt samhälle vill inte jag ha. För jag kommer inte bli bra i det samhället. Jag vet inte om mina tankegångar var riktigt så avancerade då. Jag minns på att jag blev väldigt, väldigt ledsen. För jag ville få vara båda de där grejerna. Och jag blev ju inte statsminister, som jag sa. Jag blev PR-konsult. Så jag har jobbat med kommunikation och PR väldigt länge. Jag får prata i mikrofoner och ibland synas i TV idag. Men det är inte nödvändigtvis för att jag har jobbat med PR. Jag har jobbat på skivbolag i musikbranschen där jag har jobbat med artister då, som har blivit intervjuade av journalister. Och vissa artister får frågan av journalisterna hur 17 ska de kunna kombinera albumsläppet med det faktumet att de har barn, eventuellt kommer vilja ha barn, eventuellt är en ålder där de någon gång kommer vilja ha barn. Andra artister har flera barn, men ingen journalist frågar hur de ska kombinera det med sitt artisteri. En idé om kön, vem bör göra vad. Jag jobbade på MySpace. Det här med sociala medier är inte något som jag håller på med alltid. Jag var inte på Hamsterpaj eller Lunarstorm eller Skunk eller något sånt där. Utan MySpace var det första stället jag skaffade en sida på. Det var relativt tidigt för jag jobbade på skivbolaget och det var ett sätt att marknadsföra våra artister. Sen började jag jobba där på MySpace och lärde mig att det, utöver de här idéerna vi har idag om sociala medier, att det kan vara näthat och det är ett sätt för folk att stora företag att samla in data som de sen ska använda för att sälja på saker. Så blev det de där åren på MySpace uppenbart för mig att sociala medier är ett ställe där vi utanför de här demografiska grupperingarna, de klassiska grupperna som vi vistas i för att vi bor nära varandra, vi har samma samhällsklass, vi har samma referensramar, vi jobbar på samma ställe, vi har samma kön eller vi har samma umgängeskrets. Utanför de ramarna så kan vi mötas kring intressen. För att vi älskar bluesmusik eller för att vi gillar samma godis eller för att vi båda två ska på en resa till Torekov eller vad det nu må vara. Sätt för oss att hitta varandra och kanske även bygga grejer tillsammans genom att bidra med lite information här och lite information där, diskutera, mötas. Där lärde jag mig älska sociala medier. Idag jobbar jag med popstjärnor och jag skriver en massa och jag jobbar med jämställdhet och mångfald i musiklivet också. Jag har tagit med mig den där idén om vem som bör göra vad sen jag var 8 år gammal och fick höra att tjejer är på ett sätt och pojkar är på ett annat. Och jag skulle vilja göra ett jättesnabbt experiment med er. Jag skulle vilja att alla här inne tänker på en polis. Och så skulle jag vilja att alla ni som tänkte på en polis som var en kvinna, helt ärligt, räcker upp en hand. Bra, då har ni läst på mig innan ni kom hit. Jag skulle gissa att en stor del av dem som tänkte på en kvinna tänkte på Karin Götblad. Vanligtvis så har 99% av dem som sträckt upp handen för att de tänkte på en kvinna tänkt på Karin Götblad. Det jag skulle vilja är att vi i framtiden kan tänka på Donna, som är den första kvinnan med slöja att söka in på polisskolan och komma in. Och om jag förstod artiklarna rätt så hade de ingen aning om hur de skulle förhålla sig till det här. Det var huvudduk och det var mössa och i vilken ordning skulle man göra det här? De var tvungna att liksom skapa helt nya regler för det. Tack vare henne så kan vi börja tänka annorlunda kring vem som bör göra vad. För det handlar om det här. De här stereotyperna och idéerna om vem som bör göra vad. Och ja, de är ett problem. Jag ska förklara lite tydligare varför de är ett problem. Jag börjar med lite bildinspiration. Här är vi medier idag. Kanske till och med experter i media idag. Hur många har sett en sån här popjury bestå av 3 kvinnor och en man? 2 kvinnor och en man. Någonstans någon gång i hela världen. Någon jury överhuvudtaget någonstans någon gång i hela världen tv-program. Mästerkockar. Här är partiledare. Det är aktuellt. Här har någon hjälpt oss med det här med att räkna. Räkna är ett väldigt, väldigt bra sätt att synliggöra såna här flummiga grejer som strukturer och normer. Räknandet säger inte allt, långt ifrån, men det är en väldigt, väldigt bra början för att se hur det står till med grejer. Det finns en jätterolig sajt som heter Killarna mot tjejerna som har koncentrerat sig på något så enkelt som killar och tjejer och inte så mycket de som är däremellan eller hur vi nu vill göra med det. Men de räknar killar och tjejer och gör blåa ringar kring killar och rosa ringar kring tjejer. Och så går de runt på olika sajter och räknar.
Hittills tror jag att killarna har vunnit varenda gång. Och eftersom jag är på ett arrangemang av en högskola så gillar ni när jag översätter de här färgglada ringarna till fakta. Håll i nu, det här är en diger studie som ni hittar på whomakesthenews.org. Den heter Global Media Monitoring Report, men jag har förenklat den för er. 76% av alla som kommer till tals i nyhetsmedia världen över idag är män. 76% av alla som kommer till tals i nyhetsmedia idag är män. När det kommer till experter så är 80% av alla som kommer till tals i nyhetsmedia världen över idag män. Ni är kloka, jag vet att flera här är studenter, så ni är vana vid källgranskning, vrida och vända på fakta och bara Lina sa över hela världen. Vi lever i Sverige, världens mest jämställda land, vilket vi inte är vid typ plats 4 eller något sånt där. Sverige är väl väldigt mycket bättre på det här. Samtliga redaktioner har någon liten jämställdhetsplan här, någon liten mångfaldsplan här. Och det finns länder i världen där kvinnor inte ens får köra bil eller gå utanför dörren, där de garanterat inte är med i tv. Så att de här siffrorna lär ju Sverige vara med och väga upp, kanske nästan åt andra hållet. Jävligt mycket tjejer på tv när jag kollar. Himla många tjejer i radio, ett jävla kackel när jag lyssnar. Jag är ledsen att behöva göra er besviken. 7 av 10, svensk media. Det är en undersökning som DN.se gjorde. De räknade sig själva, men jag har hittat, jag tror att det är närmare 20 studier på nätet som universitetsstudenter har gjort där man har räknat på olika sätt. Lite fler än dubbelt så många killar som tjejer kommer till tals i svensk media. Och då kan man fundera på om det är ett problem. Framförallt när det kommer till experter. Det viktiga är väl att vi får ett expertutlåtande. Om det är en tjej eller kille spelar väl 17 gubbar ingen roll. Stämmer de här siffrorna, 8 av 10, överens med hur det ser ut med de som studerar på högskolor? De som forskar, doktorerar, är det 80% män? Nej. Det här är inte siffror som korrekt visar hur samhället ser ut eller hur kunskap är fördelad i samhället. Och jag kan citera den här tjusiga herrn som heter Aidan White. Han är chef för alla journalister, eller var fram tills för något år sedan, International Federation of Journalism. När han såg den här undersökningen så sa han, åh herregud journalister, we're failing to portray ungefär hälften av mänskligheten. Jag skulle säga, nej Aidan, ni misslyckas med att porträttera hela mänskligheten. Rubbet blir naturligtvis fel om 76% av de som kommer till tals är män. Om 80% av de som kommer expertutlåtanden är män. Vi kan säga så här, vi ska gå till val i höst och vi ska bilda en uppfattning om vilket politiskt parti vi tror är bäst för Sverige. Vad gör vi då? Vi vänder oss till medier, vi vänder oss till experter. Tror vi att om 8 av 10 experter är män, att erfarenheter från om hur det är att vara något annat än man i Sverige i lika stor utsträckning kommer komma fram? Tror vi att det, om det är så som det ser ut ungefär i medier, att 4-8% har minoritetsbakgrund av de som är i medier? Tror vi att vi får en korrekt bild av vilka vi i Sverige är? Vi är inte 4-8% folk med minoritetsbakgrund i Sverige. Det är inte hur vi svenskar ser ut idag. Det här ger oss en fel uppfattning om världen. Det ger inte korrekta perspektiv. Det ger oss inte korrekta erfarenheter. Det är ett demokratiproblem och det här är på nivå så att FN har tagit upp det. Man har haft stora konferenser i Bangkok och på andra ställen på jorden och sagt att det är ett demokratiproblem. Vi måste lösa det här. Kvinnors underrepresentation i media, skevheter i media, vilkas perspektiv som lyfts upp. Och jag skulle kunna lägga till ytterligare några anledningar till varför det här är viktigt. Den här gamla tröttsamma lönsamheten, vilka man når med sin radio, tv, tidning eller överhuvudtaget sitt företag. Man bara riktar sig till hälften av mänskligheten fast man tror att man pratar med alla. Man kan prata om legitimitet, säga att jag är en tidning som pratar för alla fackförbundets medlemmar, men 8 av 10 som kommer till tals i tidningen har antingen samma hudfärg som jag eller är män. Pratar den här tidningen då verkligen med och för alla? Det viktigaste för mig är det här. Framtiden. Hur ska vi låta bli att reproducera idéerna om vem som bör göra vad? Hur ska vi låta bli att reproducera idén om att en expert måste vara en man, en svensk måste ha sån här hudfärg och den som ska synas och höras ska inte vara en kvinna? Vi behöver förändra det. Och det går. Där är Julia Gillard, hon är för detta premiärminister i Australien.
När hon hade avgått så gav sig en stor tidning i Australien ut på gatorna för att göra någon sån här liksom hallå där intervju med folk. Vad tyckte de om det här? De gick fram till en femåring, precis så gammal som jag var när jag sa att jag skulle bli statsminister, och sa att ni har fått en ny prime minister. Wow, really? What's her name? Sa femåringen. Den femåringen trodde att man kunde vara tjej för att bli premiärminister. Det är hur vi kan förändra samhället. Genom att ändra idéerna om vem som bör göra vad, lyfta fram förebilder och tänka ett steg längre. Och det handlar såklart om att ge folk fler möjligheter och inte färre. Varför blir det då så här? Jag fick den frågan senast bara för någon minut sedan av en radiojournalist där uppe som använde rättviseförmedlingen flera gånger, som sa, varför blir det så här? Vi vill ha en jämställd värld, vi vill ha en värld utan rasism, vi vill ha en värld där alla får komma till tals i lika stor utsträckning. Vi har jämställdhetsplanen här och mångfaldsplanen här. Varför fortsätter vi att göra på det här sättet då? Vi vill göra som vi alltid har gjort. En tendens att fortsätta göra som vi alltid gjort, gå på samma sätt som vi alltid har gått, kontakta samma personer som vi alltid gjort, vara samma personer som vi alltid har varit. För det är problematiskt om vi håller på att rubba på allt det här med heterosexualitet eller vem som ska vara svensk och inte, och hur vi ska, vem som ska vara hemma med barnen och inte. För då måste vi börja ifrågasätta oss själva. Det är komplext. Sen uttrycks det väldigt sällan så komplext. Eller för den delen så pass enkelt som att vi vill helst ha det som det alltid har varit. Vi vill helst göra som vi alltid har gjort. De ursäkterna som jag har mött när jag i min roll som PR-konsult har träffat radio, tv och tidningar och frågat varför är alla experter på scenen nu män? När det handlar om politik, ekonomi eller oavsett vad det är. Förutom när det kommer till just hur vi ska klä våra barn när det blir vinter för att de inte ska bli kalla. För då är helt plötsligt alla experter kvinnor. Varför ser det ut så här? Då har jag fått här några av de svaren. Det vanligaste är såklart att det här med kön eller ursprung sånt spelar väl ingen roll. Kan vi verkligen säga så om 8 av 10 experter är killar? Kan vi säga så om vi just har presenterat en jury med 18 personer och inte en enda en kvinna? Kan vi säga att kön inte spelar någon roll? Kan vi säga att det finns någon i det här landet som har vuxit upp och klarat sig igenom ett helt liv fullkomligt opåverkad om idéerna om vem som bör göra vad när det kommer till könsroller? Tror vi att det finns någon sån människa här som inte per automatik kommer tro att mannen i kostym är chef och kvinnan i kjol inte är det? Den människan vill jag träffa. Jag har inte gjort det ännu. Kön och ursprung spelar bevisligen roll. Och om vi ska kunna ändra på det så behöver vi skaffa oss kunskap och vi behöver bete oss annorlunda. Det är väldigt många sådana här vanliga, ni vet att jag hade bråttom och fick inte tag på några andra, ringde men fick inget svar. Och den här lite intressanta tog med en kvinna sist men det blev inte exakt som vi hade tänkt oss. Den var ju folk väldigt oroliga för. Demokraterna när de skulle välja vilken kandidat när det stod mellan Barack Obama och Hillary Clinton. Att folk sa att either way, vem det än blir, så fort den människan gör ett misstag så kommer folk att säga, där ser vi, en svart man kan inte vara president. Spelar ingen en kvinna kan inte vara president. Ingen har någonsin sagt så om någon av de tidigare presidenterna. Vita män kan inte vara presidenter när de har begått något misstag. Den här minoriteten som kliver in, som för övrigt inte är minoritet, vi är ju rätt mycket lika många kvinnor som män på jorden, den behöver liksom alltid bevisa sig lite mer än de andra. Sen har vi den här förtjusande, vi ser till kompetens, inte kön. Den kan jag prata om i flera timmar, men jag vill bara helt kort säga att även kompetens är könat. Det finns studier som visar att man har en text underskriven med ett mansnamn som folk läser och kommer utlåtande om. Och de säger att den var intresseväckande, sammanhängande, intressant. Exakt samma text underskriven av en kvinna. Rörig, inte intressant. Exakt samma text. En ansökan där en kvinna visar att hon har gjort väldigt många projekt tillsammans med andra. Utvärderingen säger att den här tjejen är förmodligen inte speciellt självständig. En mansansökan, exakt samma, med väldigt många projekt gjorda i samarbete med andra, säger åh, vilken samarbetsvillig person. Den här människan är bra att ha en arbetsgrupp. Även kompetens är könat. Vi måste lära oss se de där mönstren för att kanske göra lite annorlunda. Och återigen, ändra på våra beteenden. En grej har jag skrivit här universalt. De finns inte. Och det är för att där hittade jag en liten lösning. Jag var inte ensam, långt ifrån. Jag var inte först, långt ifrån. Men jag startade den här Facebook-sidan.
ohyggligt bakfull. Och nu kommer vi till den spännande historien. Håll i er. Jag satt på en gala, ungefär en sån här tjusig lokal. Och jag räknade, för som jag sa, det är ett otroligt fiffigt sätt att synliggöra strukturer, synliggöra mönster. Så jag räknade vilka som stod på scenen. Det var en gala där man skulle prisa allt från bästa teater, bästa film, bästa krog, bästa allt sånt där, ni vet. Så jag räknade prisutdelarna, jag räknade mellanakten, jag räknade pristagarna, nominerade allt sånt där. Och mot slutet av kvällen så tror jag att jag hade landat på att det var 47, 11. 47 män hade stått på scenen och 11 kvinnor. Och då använde jag Twitter för att berätta detta. Jag skrev inte så här, helvete vilken riktigt risig könsfördelning det var på den här förbaskade galan. Utan jag skrev 47-11. Men det var på Twitter. Och det var rätt många som följde mig och som visste ungefär vilka frågor jag var intresserad av. Så det spred sig ganska snabbt. Så att efter galan kom producenten fram till mig och sa, fan vad du jobbar Lina. Vi har jobbat som fan med den här galan. Jag tyckte det var en bra gala och det sa jag, det tyckte jag också. Det var en jättebra gala. Superintressant. Det enda jag skrev var hur många män som hade varit på scenen och hur många kvinnor. Och jag tyckte nog att det var lite intressant eftersom det var så himla många färre män än kvinnor. Och eftersom du uppenbarligen tog det här som kritik så tänker jag mig att du också såg det som ett problem. Och då sa han någonting om att de, kanske det var någon kvinna de hade haft som hade blivit sjuk eller så. Men framförallt så var det inte så himla lätt att hitta kvinnor som var komiker, teatervetare, vinkännare etc. etc. Och då sa jag att nästa år kan inte jag få hjälpa till. Så för varje komiker ni hittar som är en kille eller som har samma hudfärg som jag så kan jag hitta 10 andra. Och ni hittar teatervetare och bartender så hittar jag 10 andra. Så får ni jättemånga fler att välja mellan. Ni väljer såklart sen den ni vill för att det ska bli en jättebra gala. Men om urvalet är problemet så hjälper jag jättegärna till där. Jag kan göra det alldeles gratis. Sitter med redaktionen i 2 veckor. Vad säger du? Och han tyckte såklart att jag var jättejobbig. Eftersom jag någonstans hade så här kramat in honom i ett hörn. Så han frustade och gick därifrån. Och sen kom han tillbaka efter några minuter. Jag tänkte att jag hade liksom gjort min ovän för livet. Så kom han tillbaka efter några minuter med en flaska champagne. Ställde den i bordet framför mig och sa, Lina, fan vad bra. Vi gör det här. Och där hände någonting. För där möttes vi. Där förstod han att hans sätt att göra det på kanske inte dög. Och i och med att jag erbjöd hjälp så var det klart att han ville ta den. Så vi blev liksom överlyckliga och kramades och jag hällde i mig, inte bara ett glas. Jag tror verkligen att jag hällde i mig precis hela den här champagneflaskan för vi gick vidare ner på stan. Och hamnade på en nattklubb. Och då var vi fortfarande så upprymda av den här himla fiffiga idén. Med att göra ett större urval så skulle det komma lättare att hitta och yes, vi är på gång. Och så ställde jag mig och började snacka med en som jobbade på den här nattklubben och sa, varför har jag aldrig sett några tjejer spela skivor här? Och då sa han att vi hade en tjej för några månader sedan, men det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss. Och så sa jag, jaha, vadå, spelar alla tjejer exakt likadant? Eller, nej, men du vet, det här med att spela skivor, det är teknik. Det är väldigt mycket utrustning, man ska gärna ha grejer hemma. Man ska gärna mixa, scratcha, du vet, det är mycket sånt. Så det var intressant för att Kristoffer och Simon som spelar skivor nu, de jobbar i en jeansbutik. De trycker på play och paus och ibland blir det fel. Min mormor skulle kunna göra det de gör. Är det verkligen så att tekniken och allt det där är problemet? Eller är det idén om vem som bör göra vad? Och jag är helt säker på att jag inte sa det så här väl artikulerat eftersom jag hade druckit en flaska champagne. Men jag avslutar i alla fall det hela med för att han förstod att lite på samma sätt att han inte riktigt skulle komma undan. Så han sa, men vi vill skitgärna ha tjejer som spelar skivor också. Det är klart att det blir roligare kvällar om vi inte bara har dem att välja mellan utan även de här. Men det finns inga som champagne-Lina lovade då. Jag sa så här, du ska hjälpa till urvalet. Ja, måndag morgon, det här var lördag kväll, ska jag skicka en lista till dig på 100 DJs som inte killar. Inte för att DJs är det viktigaste som finns på jorden, men för att jag hade druckit en flaska champagne och för att jag var helt säker på att det här, precis som allt annat, skulle kunna förändras. 100 DJs ska du få av mig måndag morgon. Soft, sa han, fan vad bra, och vi high-fivade. Och jag tror inte att jag vaknade morgonen efter det, utan typ morgonen ytterligare efter det. Men jag hade naturligtvis panik. Något så jävligt, för att jag hade lovat 100 DJs som inte var killar och jag kände till kanske 7. Men jag hade sett den här fantastiska illustrationen på nätet som på ett väldigt bra sätt
visa för mig vad sociala medier handlar om. Det handlar om att mötas, samlas kring en idé, att hjälpas åt och bli starkare. Så jag gick till min lilla data, fortfarande i morgonrock, bakfull som en örn, öppnade Facebook, tryckte på att registrera en sida och så skrev jag Rättviseförmedlingen. Ett väldigt fiffigt namn som jag för mig symboliserade inte bara rättvisa i ordets klassiska bemärkelse utan även rättvisa som att visa rätt representation. Vi är inte 76% män på jorden, vi är inte 4% människor från minoritetsbakgrund i Sverige. Men också visa rätt som att visa vägen. Hitåt ska vi. Kom igen. Så jag var väldigt nöjd med namnet. Jag skrev Rättviseförmedlingen, sen ritade jag och min kompis en logga och den blev lite som en vinöppnare blandat med en sån här toalettknopp, men vi tyckte den var fin. Och så la vi upp den och så skrev jag så här, hej, det här är Rättviseförmedlingen. Vi hjälper alla er som har svårt att hitta andra än män till era historieböcker, intervjubås, expertpaneler etc. Vi hjälper hitta andra än kvinnor som kan prata om jämställdhet, om hemmet, om könsroller. Vi hjälper hitta folk med en annan bakgrund än svensk som kan prata om något annat än sin exotiska bakgrund, kanske sin kompetens. Vad säger ni, här är vi, det är alldeles gratis, välkomna. Och så tyckte jag att jag hade varit himla fiffig. Och kanske att min bästa vän Digge skulle se den här lilla sidan, skulle klicka like, så skulle hon och jag kunna sitta där och skicka liksom roliga länkar på just såna här sammanhang där folk sa att vi blev bara 18 män i den här juryn för det finns inga kvinnor som håller på med digital business. Så skulle hon och jag kunna skoja på sidan. Jag la upp den på Facebook, jag gick och hämtade en kopp te i mitt kök, kom tillbaka och då hade 200 personer gått med. 200 personer hade klickat like, några hade börjat skriva, hurra, kul, äntligen. Och jag hade ingen riktig aning om vad det var den här sidan skulle göra. Leta reda på folk, men hur? Så jag provade. Jag skrev den första efterlysningen. Vi ska hjälpa alla nattklubbar i Sverige att hitta DJs som inte killar, för de vill jättegärna ha dem. Har ni några tips? Så la jag upp den som en status direkt på Facebook-sidan. Så väntade jag en liten stund och sen skrev jag Marin Baroni, jättebra på reggae och R&B och sånt. Sen klev någon annan in och tipsade om Maja Asperölin som är jätteduktig på att spela housemusik. Sen började listan att växa. Och nästa morgon kunde jag skicka 130 namn på DJs som inte var killar. Ni kan få applådera de här namnen nu. Jag vill bara säga några saker. Jag tror att jag skrev 4 utav de här namnen. Det här är inte, enligt mig, tjej-DJ som spelar tjejlåtar på ett speciellt tjejigt sätt. Helst på tjejkvällar. Jag säger inte heller att det här är DJ som samtliga är väldigt mycket bättre än kill-DJs. Jag säger att det här är personer som spelar skivor också. Precis som de som ni redan ringer och som ni redan har på era listor. Och om ni inte tänker att de ens finns, varför skulle ni ringa dem? De finns och de vill jättegärna spela på era nattklubbar. Precis samma sak som när det kommer till styrelsekompetens. Eller när det kommer till män inom barnomsorgen. De finns. Hjälp hjälper. Och framförallt den här underbara. Ursäkter duger inte. För vill man jobba med beteendeförändring och få folk att göra nytt. Så kanske man istället för att bara locka med att det här nya är kul att göra. Så kanske man ska göra det lite svårare för folk att fortsätta som de alltid har gjort. Man kanske ska vara på dem lite grann och säga, whoops, du sa att det inte fanns några kvinnor som, här är en lista på 130. Det var den första efterlysningen. Det gick bra. Den andra var från ett museum i Stockholm som hade någon sorts färg- och formtimma för barn på söndagar eller något sånt där som sa att de hade en lång lista på folk att ringa som ville ha hand om ungarna, men det var bara tjejer. Kunde vi hjälpa dem på andra sätt att hitta killar kanske? Jag vet inte, sa jag. Det får väl de här 200-300 vid det här laget, 400 personerna avgöra. Men vi skrev och hjälper ett museum utanför Stockholm att hitta annat än tjejer som kan hjälpa till. Och så blev det en lista på, jag tror, 43 namn som de kunde ringa. Så att från och med då så fick ungarna på färgfabriken hjälpa både killar och tjejer att hålla på med färg och form. Eftersom det inte är något som bara angår tjejer. Sen tog det fart som tusan och vi började efterlysa allt från webbprogrammerare och matteprofessorer, fotbollshuliganer, filmfotografer, boxningsexperter, kvinnor, män, folk som på olika sätt bröt mot normer. Vi hade skapat ett verktyg vars innehåll skapades av de som kontaktade oss för att efterlysa eller de som tipsade. Det vill säga, någon kunde höra av sig och säga vi behöver countryexperter till vårt radioprogram.
vi har en jättelång lista på jättebra personer, men det visar sig att alla heter Bengt, Erik, Jonas etc. Vi kanske skulle kunna breaka med några kvinnor. Har ni tips? Visst, sa vi, så la vi upp en efterlysning. Så kanske någon ifrån Norrbotten känner att helvete, var det aldrig någonsin i folk från Norrbotten som hörs i Riksradio. Jag tänker tips om countryexperter från Norrbotten som inte är killar. Någon annan kanske tycker det är viktigt att det är folk som inte pratar klingande svenska som hörs mer i radio. Så jag tänker tipsa om folk som inte... Så på så vis blev det här verktyget någonting som alla var med och skapade. Vi gjorde en första avgränsning. Sen fick alla vara med och bygga det värde som de ville att rättviseförmedlingen skulle ha. Var jättekort hur det funkar. Någon mejlar oss. I det här fallet var en tv-kanal som ville ha hjälp att hitta terroristexperter. Experter som kunde uttala sig om terrorism. Jag fick mejlet och jag sa nej. Magnus och Magnus är det enda jag vet. För det är det enda jag har sett och hört på tv. Men all right, vi gör en efterlysning. Det värsta som kan hända är att det visar sig att då vid det här laget tror jag att det var 8000 personer som var med på Facebook-sidan och även några på Twitter vid det här laget. Det värsta som kan hända är att 8000 personer med sina några hundra Facebook-vänner var inte känner till någon enda terrorexpert som inte heter Magnus eller Magnus. Och då är väl det jätteintressant att ta reda på. Och då kan man börja fråga sig varför är det så. Så vi gör en efterlysning, så lägger jag upp den på sidan. Sen började folk tipsa. Och här kan man då se hur man genom att så att säga lyfta upp ett normbrytande på samma gång kom åt flera idéer. De namn som dyker upp, kvinnor från alla möjliga delar av Sverige, alla möjliga åldrar, alla möjliga ingångar på expertområdet, bakgrunder från andra delar av Sverige etc. Så att de här två terroristexperterna som svensk media hittills hade använt sig av kunde helt plötsligt berikas med fler. Man kunde ringa Malena Rembel, Edda Mangel, Cecilia Verdinelli. Ännu ett sätt att alldeles kostnadsfritt hjälpa media att skildra Sverige på ett lite annorlunda sätt. Sen förstod vi att de här listorna som vi samlade ihop blev otroligt dyrbara. Herregud, 8000 pers app, 200 vänner. Vad det, fan. Det är ju världens jävla marknadsundersökning, världens nätverk, headhunting. Gud, så dyrbart, det här måste vi ge bort. Så vi började ta alla de här namnen, samla ihop dem på listor och lägga upp på en sån här gratis blogg. Vi började med Tumblr, idag har vi WordPress. Efter ett tag blev jag trött i fingrarna av att sitta och copy-pasta och klistra den här informationen. Så att jag frågade direkt på sidan, är det någon som vill hjälpa till att göra de här listorna? Absolut! Idag är det 20 personer som sitter runt om i Sverige och klistrar listor. Klipper och klistrar, sätter ihop, lägger upp. Vilket gör att vi har en hemsida där alla de här listorna ligger alldeles gratis och sökbart. Och vem som helst kan ta en lista med talare inom affärsidéer och skicka till någon som någon gång har sett säga att det här finns det inga som kan, det här som inte. Oj, här är en lista på 200 namn. Vi hjälps åt att samla ihop och vi hjälps åt att sprida för att göra det lättare för folk att faktiskt bete sig annorlunda. Några av dem som har anlitat oss, det är, jag skulle säga samtliga stora medier i Sverige, men det är dessutom det är skivbolag och det är länsstyrelser, det är universitet, det är alla regioner, det är högt och lågt. Det är barnprogram som vill ha trollkarar som inte är karar. Och vi gör en efterlysning och idag är det närmare 60 000 personer som i sin Twitter-feed eller på sin, i sin Facebook-feed får den här efterlysningen och får en liten tanke om att vänta. Alla trollkarar jag någonsin har sett i tv har varit män i kostymer. Ganska många av dem har såg att det är tjejer i bikini. Är det verkligen hur det måste vara när man pratar om magi? Kan det vara på något annat sätt? Kanske det, och någon kan tipsa om någon. Och så förändrar vi inte bara konkret samhället utan kanske samtidigt idéerna om vem som bör göra vad. Lite kort om resultatet. Jag tror att vi har gjort närmare 600 efterlysningar. Så här många namn har vi samlat ihop som ligger på hemsidan. Folk som på olika sätt bryter normen. Det står inte här i tjej DJs. Det står här i DJs. För de som är sugna på att hitta DJs att komplettera sina listor med. Ungefär så här många ambassadörer. Ambassadörer, det är mitt personliga ord för de som har sagt att de gillar Facebook-sidan eller följer oss på Twitter eller följer oss på Instagram. Och det är inte en marknadsföringskanal. Det är inte en affisch. Det är en relation. Om någon klickar like så säger man jag är intresserad av det ni håller på med. Håll mig uppdaterad. Jag kanske tycker samma som ni ganska ofta. Ibland kanske jag inte gör det. Men det är vad det handlar om. Det är en relation. Det är ge och ta. Och varje gång vi har haft dilemman kring hur ska vi prata om människor med internationell bakgrund. Hur ska vi prata om, ska man invandrare, vad är det för ett ord? Eller, och även fast vi i arbetsgruppen har alla möjliga bakgrunder, så hur ska vi prata om? Kan man använda sina kanaler
för att fråga alla oss som utgör Rättviseförmedlingen, hörni, vilka ord ska vi använda? Vi började med att bestämma oss för att vi ska använda folk med vi ska prata om andra folk med svensklingande namn. Fantastisk beskrivning tyckte vi, för att det var inget av de där tidigare som man har använt. Sen insåg vi att det kommer inte att gå speciellt långt. Det kanske redan nu så är Mohammed ett väldigt svensklingande namn. Vi är väldigt många i Sverige som heter Mohammed. Så då kanske vi måste uppdatera det. Hörrni, vad ska vi använda då? Det här är något man gör tillsammans. Det är dialog i sociala medier. Och det viktigaste, inga fler ursäkter. Ni minns den här bilden. Den symboliserar för mig vad det här handlar om. För att många tror att sociala medier är något som sker bara på nätet. Man kan samlas jättemånga människor i en grupp, men det är ju bara en grupp på nätet. I det verkliga livet då? Vad händer med demonstrationerna? Vad händer med manifestationerna? Protesterna, de riktiga? Det är så här det funkar. Vi går ju därifrån ut i det verkliga livet. Ni vet hur det såg ut när Sverigedemokraterna hade fått plats i riksdagen och en tjej, jag tror att de kom från Sollentuna, var 17 eller 18 år och kände att hon oroade sig jättemycket för att rasister skulle sitta och bestämma hur Sverige skulle styras. Hon sa, det här känns inget bra, ska vi ses på Sergels torg och protestera? Om, så var det några timmar senare, kanske 4 timmar. Gjorde ett event på Facebook och just några timmar senare tror jag att det var 30 000 personer som stod där och protesterade. Det hade inte gått att göra innan sociala medier. Fler saker som vi har gjort i anknytning till det här, det är Tacka ja, en kampanj som handlade om, när vi hade liksom utrotat den här ursäkten om att kvinnorna inte finns, så kom ursäkten, okej, kvinnorna kanske finns men de vill inte. De tar inte jobbet, de ställer inte upp att stå på den här scenen och ta emot ett pris etc. Och då ville vi se om det verkligen var så, och om det var så vill vi uppmuntra kvinnor eller andra minoriteter eller folk som i olika sammanhang bröt mot normen att faktiskt göra det. Men det visade sig att den där idén inte nödvändigtvis stämde. Kanske var någon annanstans problemet satt. Kvinnorna kanske aldrig fick frågan för att någon redan hade frågat Bengt, Erik, Jonas. Så då startade vi den här kampanjen Tacka nej som Melinda Gates, hon är gift med en man som heter Bill Gates och de har en fond tillsammans. Startade vi kampanjen Tacka nej som handlar om att om man som man blir inbjuden att delta i ett sammanhang där det enbart är män, till exempel en sån här fin på en sån här scen eller en paneldebatt, ska man säga att man inte ställer upp om de inte hittar kvinnor. Det är ett sätt att använda den makten man har för att se till att andra människor får komma till tals. Den här nattklubben jag berättade om tidigare, som gärna vill ha DJ som inte var tjejer men inte hittade några. Det här var deras nattklubbschefer efter några månader. Soraya, Julia och Maja. Styrelserna vet ni i Sverige, de har ju ett väldigt sjå valberedningen att hitta kvinnor med styrelsekompetens, för det finns inga. Rättviseförmedlingen hjälpte dem, samlade in 1000 namn på kvinnor med styrelsekompetens som man kan ringa vilken dag som helst. Den där klistrade vi upp över hela Almedalen. Här har ni dem, rättviseförmedlarna. Det är folk från hela Sverige. Vindeln, en liten by utanför Umeå. Ort är den rättviseförmedlare tätaste orten i Sverige om man jämför till antalet invånare. 69% av rättviseförmedlarna i Sverige är kvinnor. Det är en fullkomligt fantastisk siffra när det kommer till just ett jämställdhetsprojekt och ett mångfaldsprojekt. För folk tenderar att tänka att det är någonting som angår kvinnor och därmed någonting som kvinnor ska intressera sig för att lösa. Jag sökte till och med ett bidrag en gång för det här och fick, det var något så här liksom, hur många, det var jättemånga frågor där vi hade liksom klickat i på varenda ruta, men så var den sista, hur många procent av medlemmarna är kvinnor? Och jag var så stolt när jag skrev 69%. Vi är jättebra på att göra det här tillsammans oavsett kön. Och då fick jag till svar, tyvärr, det här är jämställdhetsbidrag. Då ska det vara 100% kvinnor. Det är ännu en sån där idé som vi måste besegra. När jag startade Rättviseförmedlingen och såg de här siffrorna om att experter i media var män, så lovade jag mig själv att inte någon gång tacka nej till en möjlighet att säga vad jag tyckte och tänkte i radio, tv och tidningar. Det har varit så otroligt läskigt. Jag har stått inne på så här toaletter på tv-stationer med liksom någon tomat som jag tagit på något buffébord, låst dörren och tänkt så här, finns det något sätt som jag kan
använda den här tomaten och handfatet på för att liksom göra mig sjuk, svimma eller någonting som gör att jag inte behöver gå ut i den här förbaskade direktsändningen, för jag vågar inte. Inte nog med att det är superläskigt. Det är dessutom så att säga eller gör jag fel när jag är tjej, så kommer folk tänka att där ser ni, kvinnor kan inte. Så jag orkar inte, jag vågar inte. Men så har jag gjort det ändå. Och jag har suttit i tidningar och intervjuer och vi har kunnat sprida dem via sociala medier och berättat att här har vi varit och synt. Och efter 4 år så upptäckte jag att det arbete jag hade gjort för att bryta mot normen hade gjort mig till en del av normen. Idag ringer radio, tv och tidningar mig ganska ofta. De vill att jag ska uttala mig om allt ifrån nya glassorter som heter ena eller andra eller någon ny leksak eller sådär. Det är väldigt mycket så att de kommit på att jämställdhet är viktigt, de behöver en feminist. Och då ringer vi Lina. Hon har vokabulär vi förstår och vi vet hur man uttalar hennes namn och det är inga konstigheter. Och det fick mig att tänka till. För efter ett tag när vi hade i 4 år jobbat med att utmana makten, ifrågasätta idéer om vem som bör göra vad, när jag hade förkroppsligat det här sättet att bryta mot normen, att sitta i tv utan smink fast när folk förväntade sig att jag skulle och sådär, så insåg jag att jag kanske hade nått taket. Kanske att rättviseförmedlingen aldrig skulle kunna bli större än mina idéer om hur stor rättviseförmedlingen skulle kunna bli. Kanske att man för att kunna kalla sig en digital folkrörelse måste röra på sig. Och kanske att det absolut svåraste med de här utmaningarna i samhället faktiskt har att göra med makt. Att det är svårt att flytta på sig. Vi vill ha det som vi har det. För jag trivs ganska bra här. Och om jag skulle springa runt i radio, tv och tidningar och säga till folk att maka lite på er, ge mikrofonen till någon annan, bjud med någon ny, så kanske jag var tvungen att leva efter det själv. Så då gjorde jag det. Jag tror att det är det näst bästa jag gjort i livet. Det bästa var naturligtvis att starta Rättviseförmedlingen. Jag bestämde mig för att lämna alltihop till den här tjejen som heter Seher Yilmaz. Som kommer från Lund. Hon har som jag en bakgrund inom PR, men hon har, till skillnad från mig, jobbat otroligt länge med just ideella föreningar och allt sånt där som är ordförandeskap och stadgar och sånt som jag absolut inte kunde, men som för att få det här sociala medieprojektet att bli någonting som kunde vara varaktigt och hållbart, som inte bara stod och föll med mig, så var vi tvungna att gå in och bli en riktig organisation. Hon kan sånt. Så vi berättade för omvärlden att nu lämnar Lina Thomsgård Rättviseförmedlingen. Välkommen in, Seher Yilmaz. Jag var jätterädd att det inte skulle funka. Att folk skulle tänka att jag lämnade skeppet. För jag hade ändå fått väldigt mycket uppmärksamhet och hade förknippat så mycket med det här. Trots att vi var så många som gjorde jobbet. Och jag var rädd att det på något vis skulle vara svårt för medierna att ringa till henne. Eftersom de inte kände igen henne lika mycket. Vi fick förstå att det inte var så nästa dag när tidningarna hade Seher Yilmaz över, det var omslag och det var intervjuer precis överallt. Och nu senast igår en hel sida i Dagens Industri där Seher Yilmaz och tillsammans med Axfood har utmanat näringslivet att se till att ha minst 20% människor med internationell bakgrund på beslutsfattande position och minst 40% kvinnor på beslutsfattande position. Hon har tagit Rättviseförmedlingen vidare och hon har gjort det på ett bättre sätt än vad jag någonsin hade kunnat göra. Jag var fantastiskt duktig så länge jag kunde. Men för mig handlade det också om att leva som jag lär. Om jag skulle tvinga andra att passa micken så var jag tvungen att göra det själv. Jag vill säga några ord om de här. För ett år sedan så såg jag på, det var när det var kravaller i Husby. Så gick radio, tv och tidningar och åkte för första gången ut till Husby. Oj, hur ser det ut här? Och hur ska det vara här? Hur ska vi göra här? Och så intervjuade de 2 tjejer som kom från Street Garris som berättade om sig själva. Och de tyckte och hur de ville att det här skulle vara en levande plats där man skulle trivas. Och jag såg dem och bara, fy fasiken vad bra. Gud vad duktiga de är. Så gick jag in och kollade på Twitter och då hade de en hashtag. Och det var fler och fler som hade en sån. Och då kände jag igen mig i det de gjorde. Och som jag berättade tidigare. Jag kände igen mig i de här svårigheterna som är i början när man gör någonting i sociala medier och man känner att det gör skillnad på riktigt. Men det är ingenting som ser ut så som det har sett ut tidigare när folk startar ett företag eller en riktig förening, utan det är liksom något annat. Så jag bjöd dem till Rättviseförmedlingens kontor och berättade för dem hur svårt det hade varit för mig innan jag skaffat mig en vettig styrelse och
allt sånt där och hjälpte dem lite grann på vägen. Men de behövde väldigt lite hjälp, och idag har de sett till att folk har fått stanna i Sverige trots utvisningshot. De har startat grillkvällar, feministiska föreläsningar, bokklubbar, nätverk för tjejerna i orten. De är helt, helt fantastiska. Och jag vill be er om två saker. Det är att kolla in det här gänget. Och två, nu när ni ändå har en möjlighet att be er om någonting. Rösta i Europavalet. Se till att vi inte får rasister som bestämmer hur det ska se ut i EU. Det är otroligt viktigt. Se till att de ni har runt omkring er också röstar. Det är den 25 maj. Ni kan börja poströsta ganska snart. Det är otroligt viktigt. Men nu ska jag avsluta den här historien. Återigen, det här med att sociala medier är gratis. Och att det är en fritidsgrej. Det är också ett sätt att förändra samhället på. Men just för att det är gratis, så tenderar vi att ta det, att inte ta det på allvar. Och en av de gångerna när jag kände, för det har gått lite sådär i vågor, det gör väl det när man gör någonting och ibland inte har råd att betala hyran. Nu har jag det, hurra. En av de där gångerna när jag kände att det är inte riktigt någon poäng med det här, när jag gick på idén om att det bara hände i datorn, att det inte fortsatte ut i det riktiga livet. Då åkte jag hem till min... Det här är Elvin och Malla, mina brors barn. Och de är såna som liksom ger energi när man är trött och ger en hopp om livet när man är deppig. Så då åkte jag hem till dem och så satt jag med min dator. Och så kunde man liksom på Rättvisförmedlingens Facebook-sida, det var ganska lätt att gå in och bara delete page. Det var liksom bara några klick bort. Och jag hade en massa andra roliga uppdrag jag skulle kunna göra, som jag skulle kunna tjäna pengar på. Det jag inte skulle behöva förklara för folk på nätet, på Flashback eller sånt där, om att jag inte alls tycker att män är sämre än kvinnor. Jag tycker att folk med en annan hudfärg än jag är bättre. Eller jag tycker att vi är precis lika mycket värda. Det handlar om mänskliga rättigheter. Men jag var trött och tänkte att jag kanske ska skita i det här. Klick, klick, liksom. Inga konstigheter. Och så satt Elvin och Malla och kollade på ett barnprogram som heter Folkoteket. Det är en sån här SVT-produktion där barn följer med vuxna till jobbet. Och så får de lära sig hur ett yrke går till genom att den vuxna visar hur jobbet funkar. Och just den här dagen så följde de med en undersköterska och en helikopterpilot. Och undersköterskan var en rätt pampig herre som hette Per-Olof, som gick runt och visade hur mycket han älskade sitt jobb. Och helikopterpiloten var en kvinna som hette Elisabeth, som jag kände igen, för att hon hade blivit tipsad om på Rättviseförmedlingens sida av till just det här barnprogrammet någon månad tidigare. Och när helikopterpiloten Elisabeth i barnprogrammet visar hur man sätter på propellen eller något sånt där, så flyger Malla, då 7 år, upp ur soffan och skriker att jag ska flyga. Sen pratade hon inte om något annat än att bli pilot resten av kvällen. Och då kände jag att samhället går att förändra. Det behöver kanske inte vara svårare än att uppmuntra folk att ändra sitt beteende. Och sociala medier är kanske en perfekt plats för att faktiskt göra det. Med de orden vill jag avsluta. Tack så mycket. Jag vill tillägga det att jag jobbar med väldigt många andra projekt inom sociala medier. Allt från avmärkt och byt till eko och liknande. Och de här pengarna kommer göra att jag kan, om jag någonsin någon gång får en knasig idé någon morgon, så kommer jag ha möjlighet att driva på det med lite mer energi än annars. Och för alla er här inne som tycker att det här med rättviseförmedlingen lät bra, ni kan kontakta dem på info@rättviseförmedlingen.se. Och jag har ingenting med dem att göra längre. Jag är precis som vem som helst av de 60 000 rättviseförmedlarna, att jag gillar och tipsar och jag delar. Men jag bestämmer ingenting, och det är förmodligen Soraya eller Sahel eller Sofia eller Andreas ni kommer prata med om ni mejlar dem. Men gör det. De gör ett bättre jobb idag än vad jag gjorde när jag var där. Så. Tack så jättemycket, Lina. Tack. Det här är värt en applåd. En till, tycker jag. Ja. Jag tror att vi alla, jag ser det, flödet är fullt av, inte så mycket frågor faktiskt, men väldigt mycket känsla av entusiasm när de hör och ser dig här nu. Och du har ju pratat i många sammanhang och kommer säkert att fortsätta att prata om de här frågorna, för det känns som att det är bara början. Och då är ju en fråga så här då, för att du har pratat om de här prispengarna som då tilldelas dig, men som du
delvis lämnar ifrån dig. Men den delen som du behåller, har du någon plan för de pengarna? Jag var hos min bank häromdagen. Och så tyckte han att jag skulle börja pensionsspara, att jag skulle använda dem till det. Då sa jag, herregud, pensionssparande handlar om att bygga en värld som man vill leva i när man blir pensionär. Så att istället kommer jag väl sätta in dem på något konto där jag, som sagt, om jag någon gång får en idé som känns fantastiskt eller ser någon annan som skapar något som känns fantastiskt, så kan man kanske se till att det blir lite mer varaktigt. Vi får se vad det blir. Vi får se. Jag håller er uppdaterade, jag lovar. Ja. En sak som slog mig, du pratade ju väldigt mycket om det här relation, sociala medier, alltså som en relationsskapande, och det här lätt att sprida information och hämta in information. Och det är väldigt mycket det här fiskstimmet som jag tycker är en fantastiskt bra bild, för den sätter sig och man har den med sig, och det är ju bra. Många av oss här, det är ju också... Alltså, politiker som är intresserade av, alltså, politiska partier, du pratade själv om EU-valet nu. Tror du att politiska partier och politiker kan använda sociala medier? Det är yrkesfel om de inte gör det. Ett gigantiskt tjänstefel. Sociala medier ger en möjlighet till den typen av demokrati som är vad vi egentligen vill ha. Alltså den konkreta dialogen. Om vi säger så här. Nu röstar vi på en person som vi hoppas ska kunna fatta beslut som vi tycker är vettiga. Nej, jag ska göra enklare för mig. Jag ska översätta till musikbiten. När sociala medier kom in i vårt liv när vi hade ett skivbolag. Då hade en artist gjort ett album. Vi hade 12 låtar. Vi visste inte vilken utav låtarna. Vi visste vilken som skulle ha första singel. Den blev en jättehit. Det var jättekul. Vi släppte albumet. Sen skulle vi släppa en andra singel. Vilken skulle det vara? Skulle det vara den här eller skulle det vara den här? Och undra vilken fansen gillar bäst. Och så gissade vi. Ibland gick det, ibland gick det inte. Sen kom MySpace-sidorna och Facebook-sidorna. Och då kunde vi helt plötsligt rakt ut på sidorna säga, tja, vilken tycker ni ska vara nästa singel? Artisten kunde själv rakt upp och ner fråga, vilken tycker ni? Det blev en marknadsundersökning, det blev en dialog, det skapade delaktighet. Och det gjorde att när singeln väl kom så kände folk att de hade varit en del av det. Översätt det till politiken. Om vi säger vilka tre frågor av alla våra viktiga frågor ska vi gå till val på? Här är våra 20 viktigaste frågor. Vilka tre ska vi driva hårdast? Alla som är medlemmar i partiet får med och välja. Eller, vilket jag skulle föredra, vem som helst får med och välja. Det är hur jag tycker att politik ska bedrivas idag. Faktiskt till att använda möjligheten till dialog. Sen är det också att om man vill se hur politiker kan interagera på ett superskickligt sätt, då ska man gå in och kolla på Soraya Post, som är en av de som är för Feministiskt initiativs första ansvar till EU-parlamentet. Hon var en sån som nästan ingen kände till. Hon blev lite känd apropå romregistret för att hon är romsk människorättsexpert sedan väldigt länge från Göteborg. Hon startade Twitterkonto, jag tror att det är mindre än en vecka sedan. Hon är 58 år gammal eller sånt där. Jag vet inte vilken vana hon har av Twitter, men gå in på hennes, jag tror att det är Soraya Post FI. Kolla hur hon interagerar med folk, så kommer ni att se hur man faktiskt kan knyta folk till sig, bygga upp ett förtroende, respekt och lojalitet. Och det är kul. Det är jättekul. Spännande att du tog tag i det, för att jag satt där och tänkte att politiker är fyrkantiga, människor är inte så fyrkantiga. Och det här med relationsskapande, tror du ändå man kan ta vidare? Jag säger det som en retorisk fråga, för du får inte svara på den. För att svara du så tar du en halvtimme till. Och det skulle vi alla vilja egentligen. Och vi är jätteglada över att du har kommit hit och priset, att det gick till dig. Och vi önskar dig all lycka till med det, att ta detta vidare på olika sätt. Och jag måste säga det, faktiskt tillägga det också, att jag sa det när jag presenterade mig kort i början, att förra året var jag föredragshållare och fortfarande kvinna då, förstås. För några år sedan så var jag här som deltagare, då satt jag där ute någonstans. Jag var jättenöjd med programmet, jag tyckte det var jätteintressant. Men så mejlade jag faktiskt arrangörerna och sa, varför är det bara män på scenen? Undrade jag då. Nästa gång hade du kunnat skicka med. Det var innan rättviseförmedlingen. Sociala medieexperter, 183 stycken. Ja. Att välja och braka. Det var någon som hade räknat män och kvinnor både här och ute i publiken. Så att det här med att räkna tror jag att vi tar med oss. Och det har jag redan haft med mig. Och det är ett bra sätt att tänka. Det säger inte allt, men det säger en del, och det är en bra Precis. Början. Ja. Tack ska du ha. Tack så mycket för att jag fick komma.